Tack för ordet, fru talman. Idag debatterar vi NU16, ett betänkande som fokuserar på regelförenklingar för företag. Sverigedemokraterna, vi har sedan ett antal år tillbaka tagit på oss en ledande roll i riksdagen här för att lyfta upp regelförenklingsfrågorna. Och var bland annat först ut med faktiskt en renodlad regelförenklingsmotion. Och den som också läser våra förslag där kan snabbt också notera att det är konkreta och handfasta förslag vi lägger fram. Kopplat till också hur högt Sverigedemokraterna värderar regelförenklingsfrågan och regelförenklingsområdet så har vi i detta betänkande inte mindre än då 10 reservationer, men för tids vinning. Så väljer jag att endast yrka då på Sverigedemokraternas reservation nummer 11 som jag avser prata lite ytterligare om. Fru talman, vill man skapa tillväxt, stärka konkurrenskraften för svenska företag, då är arbetet med regelförenkling sannolikt de lägst hängande frukterna vi har att tillgå. För regeringen är det inte budgetpåverkande alls att ta bort regler som i efterhand inte visat sig ha tillräckligt hög måluppfyllnadsgrad i förhållande till kostnaderna för våra företag. Trots det här så är det generellt sett ett påfallande långsamt arbetstempo i de här frågorna. Och som tidigare debattörer varit inne på så upplever företagarna själva att regelbördan snarare går åt motsatt håll. Och kanske är det så att det följer den enkla logiken att det som politiker är roligare att föra in saker än att plocka bort saker. En annan delförklaring är nog dock tyvärr att många politiker drivs av en tillväxtfientlig agenda där man tror sig rädda världen med allsköns nya regelbördor. Ja, regler för företag, det är lite grann som arsenik. I små mängder, ganska harmlöst. Men i större mängder direkt dödliga. Trots detta så är det som sagt många företag som har det extremt tufft. Inte minst nu då med kopplat till den pandemi som vi är på väg ur och det kriget i Ukraina. Men här måste vi steppa upp. I den här skrivelsen som då till viss del i alla fall ligger till grund för det betänkande vi idag debatterar så radas det upp ett antal mål om att regelverken ska främja svenska företags tillväxt och konkurrenskraft. Att handläggningstiderna ska minskas och en del annat. Det är jättevackra ord. Men det är just bara ord tills att man så att säga sätter det här i verket. Och det här är också ord som har sagts av tidigare regeringar, egentligen oavsett partifärg eller färg på regering. Och som jag sa, likväl så är det ju så att företagarna själva upplever att utvecklingen snarast går åt andra hållet. Och då är frågan, hur går man från ord till handling? Hur gör man skillnad på riktigt? Utan att det bara blir de här skrivbordsprodukterna. Jag och Sverigedemokraterna har i ett antal år nu framhållit ett koncept för att systematisera regelförenklingsarbetet. Och där näringslivets parter tydligt får vara med och bidra till agendan. Ett sådant systematiskt arbete bör ta utgångspunkt i följande 3 steg. Först, de svenska näringslivsorganisationerna får möjlighet att lämpligtvis stå med näringslivets regelnämnd som samordnande organ. Årligen då inkomma med en skrivelse till regeringen där man redogör för de regler som man önskar förändra, förenkla eller ta bort och i vilken prioritetsordning. Näringslivet får med sätta agendan. Regeringen, som steg nummer 2, hänvisar därefter de här förslagen till ansvariga departement eller myndigheter och ger dessa i uppdrag på hur de skulle vilja se förändringar på de här områdena. Hur man går vidare med de förslag som framförs i skrivelsen. Och då ska du återkomma till regeringen med en skrivelse, hur man tänker sig. Och då som i steg nummer 3, regeringen tar den här skrivelsen till riksdagen, till oss här i den här kammaren. Så att vi kan ta ställning till, är vi nöjda med regeringens förslag på förändring? Eller om man då föreslår ingen förändring alls. Med ett sånt här system så menar jag att det blir en rejäl blåslampa mot oss politiker. Att verkligen jobba med de här frågorna. Och vill man Sverige väl så torde inte det här vara ett stort problem. Så vad väntar vi egentligen på?
Det här förslaget kan införas mer eller mindre omedelbart och det skulle ge rejält plus i statskassan. Så återigen, bifall till vår reservation nummer 11. Tack, fru talman.